Nummer 4, Katri Noksi Koivisto. Siis päivän paras pelaaja PK35, Katri Noksi Koivisto. Och till bästa spelare i hemmalaget Åland United har ju bästa mansjuren utsett spelare nummer 7, Monica Dolinski. Och det betyder att de så kallade medaljerna, guldmedaljen gick alltså till PK35, Katrin och Koivisto, silvermedaljen Monica Dolinski och bronsmedaljen till målvakten i gästernas lagspelare nummer 35, Velma Oikarinen. Okej, då är det dags, gott folk, för den officiella prisutdelningen. Nere på planen står de som ska dela ut priser. På plats har vi idag generalsekreteraren i Finlands Vårdförbund, Marco Casagrande. Och vi har också på plats ordförande i Ålands fotbollsförbund, Tony Asima. Och de kommer att assisteras till prisutdelningen av landshövding Peter Lindbäck och Erika Sjöström, tillika vice ordförande i Åland United. Så då börjar vi med att dela ut silvermedaljer till Åland United. Och då kommer förstås alla spelare som har funnits med, också de som inte har funnits på plan idag, att få en medalj. Jag räknar upp alla spelarna i den ordningsföljd jag har dem här på mitt papper. Alltså silvermedaljörer i år i damligan. Nummer 1, Ellen Ahlström. Nummer 2, Emilia Alajärski. Nummer 5, Kim Sundlöf. Nummer 6, Adelina Engman. Nummer 7, Monica Dolinski. Nummer 8, Emilia Iskanius. Nummer 9, Marianna Tolvanen. Nummer 10, Nora Herum. Nummer 11, Pille Radik. Nummer 12, Sanna Olander. Nummer 14, Mariette Karin. Nummer 16, Sara Robbins. Nummer 18, Cynthia Ova. Nummer 19, Hanna Blomberg. Nummer 24, Ella Vanhanen. Nummer 28, Juliette Kempi. Och förstås tränarstaben med huvudtränare Gary Williams. Hans biträdande tränare Mikael Virta. Målvaktstränare Edward Gallagher. Assistent Kjell Sipinen. Materialförvaltare Lillemor Ekenborg. Och lagledare Linnea Johansson. Det är de alla som i hemmalaget Åland United har gjort en superfin insats under den här säsongen. Det räckte inte ända fram, men den silvermedaljen kommer säkert att smaka bra när man får lite distans till det här. Ja, då är det alltså dags att dela ut guldmedaljerna till PK35 som nu kan titulera sig finska mästare 2014. Och då börjar jag och räkna upp alla de spelare som har medverkat i PK35s. Ja, okej, nu verkar de först tacka för sig och så väntar vi en liten stund och så tar vi medaljutdelningen efter det. Då är det alltså dags, de borde ha stått kvar, men okej, nu kommer alltså guldmedaljörerna. Följande spelare har ingått i PK35. Nummer 1, Paula Myllyoja. Nummer 2, Pirjo Leppikangas. Nummer 3, Tia Peltonen. Nummer 4, Katri Loxo Koivisto. Nummer 5, Heidi Kive. Nummer 6, Jenna Korhonen. Nummer 7, Sanni Fransi. Nummer 8, Linda Ruto. Nummer 9, Netta Koso. Nummer 11, Eve Parikka. Nummer 13, Sanna Saarinen. Nummer 14, Elina Salmi. Nummer 15, Hanne Ojanperä. Nummer 16, Maju Hirvonen. Nummer 20, Vilma Hakala. Nummer 21,
Pia Maria Jakonsari. Nummer 24, Laura Kivister. Nummer 25, Tia Pajvilainen. Nummer 26, Vilma Väisänen. Och nummer 35, Velma Oikarinen. I PK35 system har ingått följande. Jag är inte säker på att jag har alla med, men det finns i på min papper följande namn. Jari Väisänen, tränare. Pasi Jakonsari, assisterande tränare. Jouni Puttonen, målvaktstränare. Ari Kärme, materialförvaltare. Minna Karlsson, också materialförvaltare. Kai Björkqvist, general manager. Och Jukka Laaksalo, lagledare. Det är de personer som har ingått i staden runt PK35 som nu alltså kan titulera sig finska mästare 2014. Återstår väl då så småningom bara att den officiella pokalen ska få lyftas av lagkaptenen i PK35. Och pokalen kommer att delas ut av Finlands golfförbunds generalsekreterare Marco Casagrande. Och då får vi alltså se, var har vi lagkaptenen i PK35? Pirjo Leppi Kangas kommer att lyfta pokalen. Den får hon nu ta emot av Marco Casagrande. Ett stort grattis till PK35 också från oss för titeln i år.